Larsen. Och Lund vill ha den. Larsson tar den och nu är det 3-0. Vilken match han gör. Eriksson skottet tätt utanför. Då här kommer nästa läge för Häcken och då är det 1-0. Kom igen, mannen. Larsen, det här gillar han. Larsen! Ja, det är bort i krysset. Det är ofta Lille. Gustafsson läste den. Gårdagens GP. Och levererar den där för Larsen. Larsen, teoretiker i mitten. Larsen istället till, ja det är bra att spela till, vidare till Sonko som kan bryta in. Och Amano som är skottet i mål. Och det är Lars Olden Larsen. Löser det bra. Indexläget. Ja det går hela vägen bort. Och där är målet i mål. Det här, nu är det mycket yta. Nu är det mycket yta. Lars Larsen mot Amano Romeo. Lyftningen in då, där kommer Lars Olden Larsen. Och vilken räddning! Fjärde gången då i sådana fall. I ordningen och i rad i allsvenska sammanhang. Kom igen, bollen in. Bollen in! Och vilket... Larsen igen, det är en fin boll. Här är Benny Traoré. Danielsson är... Djurgårdsspelarna upptäckte faran. Larsen! Han har ett bra skott. Helt okej, fantastisk spelare. Händer ut den här på Larsen så får vi åka på den här. Är framför Lindehall och så blir det vadå? Lund och Felix. Lund Hansen, högerbacken som gör den här. Lars Larsen. Med vänster, och den är i far i stolpen. Och det är inte många. Larsen. Spelare nere